Elvenulfem, det utan min räknare fortfarande. Lös gärna innan ni tittar och sen jämför ni sen vad fick ni för svar. Om ni fick samma som mitt så jag hoppas att det är rätt också. Jag ska försöka att allting ska vara rätt. Så. 11.05. 9 minus 5 är lika med 4. Okay, så vad blir det? 5 minus 9 står där. Jag vet inte vad det är för någonting, men 5 minus 9 ska det vara. Så 5 minus 9 är lika med. Så om det är 5 grader, om man tänker så, det blir kallare. Så går man till vänster av tallinje. Vänster till exempel. Det ska ni göra. Så passerar man 0. Och då hamnar man i minus 4 istället. Den här är 9, det är kallt. Minus 5 betyder att du ska gå vänster ändå, men hamnar du i 4. Men om det är minus 9 så passerar du 0 och då blir det negativ 4 istället.